I den här kyrkan så slogs valven på 1450-talet och redan då förberedde man, la grunden för målningarna. Och den grunden, den är en puts som man kan se här, som är ganska grov till sin karaktär, men ändå väl bearbetad och slät på ytan. Vad som händer 30 år senare är att det kommer en konstnär hit med sina medhjälpare och de börjar med att lägga en grund för målningen som består av en kalkning. En kalk- och vattenblandning som är ganska grov och tjock den också. Och man ser här hur penseln, hur man har jobbat med en kvast, en pensel, stor pensel. När man har den grunden så börjar man med att teckna upp motiven med kol runt konturerna. Utom på just kläderdräkterna där man ristar med ett vasst verktyg. Och det är förmodligen för att man inte vill få in den här kolblandningen bland pigmenten när man målar sen.